54 år efter krigsslutet sker ett märkligt möte på estnisk mark. Båda männen är deltagare i två olika ockupationsmakter. Ingemar Somberg, SS-veteranen, möter Nikolaj Kostin, veteran från Röda armén. Nikolaj Kostin bor fortfarande kvar i Estland som en ryss i minoritet. Han är segraren som idag möts av förakt. Ingemar Somberg är förloraren som av många estländare hyllas som en frihetskämpe. Мы только с нашего корпуса потеряли около 10 тысяч, но убитые, раненые и пропавшие без вести. De två soldaterna pratar soldatminnen, hedrar de stupade och försöker gemensamt rekonstruera vissa skeenden. De är rörande överens om krigets totala meningslöshet och att båda känner sig som brickor i diktatorerna Hitler och Stalins spel. Men kriget lever fortfarande i Estland och Nikolaj Kostin blir upprörd när han berättar om några skolpojkar som 1986 vid Finska vikens strand upptäckte en massgrav med ryska soldater. Это прямо напротив там. Когда раскопали останки, все черепа прострелены с затылка. Det tiotal soldater som låg i graven var uppenbarligen sårade och tillfångatagna. Och de hade av någon anledning avrättats. Но все они перед этим были ранены. У кого руки перебиты, у кого ноги перебиты. То есть умертвили зверским образом, а раненых не имели права по международным законам трогать. Костин menar att det var tredje germanska pansarkåren där division Nordland ingick som utförde avrättningarna. De har dock aldrig blivit fällda för krigsförbrytelser. Это СС были. Och det var СС. СС стояли как раз вот этот третий танк ССовская. Vi följer med Kostin till den gravplats som gjorts i ordning några kilometer därifrån. Ingemar Somberg menar dock att Kostins version inte kan vara riktig. Jag och han har olika uppfattning om vem som avrättade dem. För jag har aldrig hört talas om att tyskarna sköt någon med nackskott. Det var en rysk metod. Meningsutbytet mellan de båda veteranerna fortsätter under en lång stund. Olika krigsförbrytelser från den sovjetiska respektive den tyska sidan diskuteras. Vem gjorde egentligen vad? Men observera, be honom att förlåta mig att jag talar om det här. Därför jag anklagar inte honom för alla dessa nackskott. Men jag ber snällt att han inte ska anklaga mig för 22 nackskott här. Förstår du vad jag menar? Till slut skiljs de ändå åt i god stämning med en önskan om fler undersökningskommissioner. I augusti 1944 tryckte Röda armén på i en stark offensiv. Det svenska kompaniet fraktades som en brandkårsstyrka till olika sviktande frontavsnitt. Estland skulle inom några dagar vara intaget av Röda armén. Från och med nu, under de sista 10 månaderna av kriget, kommer minst 13 av de svenska SS-soldaterna att stupa. Vid Peipussjön hade hårda strider pågått under det senaste halvåret och nu bröt ryssarna igen. Mitt under det ryska anfallet körde Ingemar Sombergs pansarvagn på en mina när de försökte följa med i den kaotiska reträtten. Avskurna från sitt eget förband startade han och två andra svenskar en äventyrlig färd som varade i 3 dygn bakom fiendens linjer för att komma till kusten. Flera gånger var det ytterst nära att de blev tillfångatagna. Så hamnade de i byn Rikulti där de tillsammans med 150 flyende estländare försökte ta sig över till Sverige på något sätt. Och här ute
någonstans för den här udden. Där låg en på sidan, en gammal galeas, en potatisskuta som inte var någonting. Det var den enda båten som fanns kvar här. Och det samlades mer och mer folk här på stranden som ville med då när vi åkte ut. Och vart vi skulle, det var egentligen ödet som fick avgöra. Ingemar och de två andra svenska SS-soldaterna seglade iväg i ett knappt sjödugligt fartyg med en skolatlas som sjökort och hamnade först i Finland men släpptes sedan vidare mot Sverige. De var bara några bland de hundratals båtar med civila ester, letter och litauer, svenska, tyska och baltiska SS-soldater som under 1944 anlände till olika hamnar i Sverige. Ingemar Somberg och de 150 esterna kom till Norrtälje den 2 oktober 1944. Och det finns faktiskt en stillbild bevarad på Marcus Ledin som var med på Ingemars båt tagen i Norrtälje hamn. Bland de estniska båtflyktingarna var de hjältar. Bland svenskarna som tog emot dem var de förrädare som helst borde lämnas över till ryssarna. Samtidigt som Ingemar Somberg kom hem till Sverige förflyttades svenska kompaniet till Lettland. De stationerades vid byn Priekule, som på tyska hette Prekul. Här skulle ett slag stå där nästan hela kompaniet utplånades. Hitler hade förklarat området som fästning, man skulle strida till sista man. Chefen Gösta Persson hade order om att göra en motoffensiv och hålla höjden även till priset av att alla stupade. Svenska kompaniet höll Priekule i 12 dagar, men efter slaget var kompaniet i stort sett utplånat. Av 120 SS-soldater fanns det bara 25 kvar i livet. En av de stupade hette Rune Ahlgren. Det var han som hade tagit fotografiet av de sex svenska officerarna vid Narva några månader tidigare. Han stupade och ligger begravd bakom mejeriet i Priekule. Mejeriet finns kvar än idag. Efter kommunismens fall så tillåts SS-veteranerna att även i Lettland sätta upp monument till minnet av sina stupade kamrater. Chefen Gösta Persson dekorerades med den näst högsta utmärkelsen inom SS men tyckte att han stred för en förlorad sak och tillät tre svenskar att desertera och ta sig hem till Sverige igen. Majoriteten av svenskarna stred på östfronten och många hade i sina kontrakt att bara strida mot Stalin. Men svenskar kom att hängivet strida för Nazityskland mot britter och amerikaner, både på Sicilien och i Österrike. Och under invasionen i Normandie i juni 1944 är fyra svenska SS-soldater med i strider. En av dem var Torkel Tillman, han som ett år tidigare hade blivit rasgranskad inför sitt giftermål. Han stupade i strid mot brittiska andra armén vid Caen, framför ögonen på sin närmaste chef i SS-divisionen Hitlerjugend, SS-Untersturmführer Carl Svensson, en av de svenskar som gått på officerskolan i Bad Tölz. Båda fanns med på fotot av de sex svenska officerarna vid Narva där Svensson faktiskt står bredvid Tillman. Svenskar kom faktiskt att ingå i 14 av Waffen-SS 38 divisioner och det fanns till och med en svensk, Robert Bengtsson från Örebro, som 29 år gammal 1942 var första utlänning i Leibstandarte Adolf Hitler, Hitlers personliga livregemente.